igen. Du hörs både i spelet och här. Jaha. Du svarar. Tja och välkomna till min stream. Det är jag som är Tobelito och idag kör vi A Way Out. Med mig har jag min komrat Krax. Speldags. Ja. Han får heta, han heter Micke. Kärt barn har många namn. Säg till publiken. Hej till publiken. Ja, oh, allt är lika bra det där. Nej men så vi, det är inget att snacka om. Vi satt och diskuterade lite att vi inte kommer ihåg vad vi gjorde förra gången, men det är två veckor sedan sist. Precis. Om vi funderar lite så var vi ju i ett så här konstruktions eller byggarbetsplats och dummas med någon. Ja, vi jagade förmannen där. Ja, ja, och sen vart vi jagade och snutar och åkte kanot för ett fall. Ja, jo, precis. Lite. Men vad är det vi ska göra nu, om så är det så då? Vad var det beslutade någonstans? Det är en jävla bra fråga. Men det är lika bra vi trycker på start så får vi se. Ja, precis. Ja, just det. Vi får se här. Om det funkar. Yes. Var det igång där. Vi får se så att allting är okej. I Twitch. Och hur jag låter det där. Tänkte jag främst för Micke går i taket. Går Micke i taket? Så ska jag få koppen. Aha. Nej, det låter ingenting bara för att. Så ser jag. Så ska jag få koppen. Aha. Aha. Det låter ingenting bara för att. Ja, det blir jag hör dig jättebra i din stream. Ja, bra. Just det, så var det. Vi var ju på något annat, någon biograf eller någonting och slog ner någon. Och nu är det ju sjukhuset. Där din fru ska föda. Ja, just det, det var det som var grejen. Vi ska ju träffa på henne innan vi skulle göra något. Are you okay? I get mixed up pretty easy. Doctors say I'm senile. It's just a fancy way of saying you're getting old. Mom, I don't like it here. It scares me. Your first time in hospital? You too. Yes. Grabben, nu ska inte vara rädd. Here's some advice. If the doctor hurts you, just punch him in the face. Maternity ward till vänster där. Okej. Okay. Jag snackar lite bättre med en kille här. Gör det. Jag ska snacka med hon sitter där. Good evening, ma'am. Good evening, sir. How can I help you? My wife just had a baby. Oh, congratulations, sir. Thank you. So, which way to the maternity ward? Just, take the elevator to the top floor and then follow the signs. Thank you. Thank you very much. Oh, vi är på bild här. Oj. Hörru, kom. Vi ska spela brädspel. Are you scared to lose, Vincent? Vi gör allt annat sånt där, vi ska göra det här spelet. Vi är efterlysta också. Sätter sig och spelar lite liksom. Okay. Jag la en bok över den. Ja, det är bra. Men shit. Nej, jag får inte tänka så mycket. Nej! Och där har vi en öppen tre. Så vi bara lyckas få... Men det kan du inte. En till någonstans. Heja, heja, heja. Åh, oh, jag hör sirenerna utanför. Uh-oh. Jag sitter vi och latchar liksom. Nej. Ja,
Gör vi sådär då? Mm, det tror du va? Ja, jag vet hur du löser det här. Nej, fan jag tyckte fel, jag gjorde en för mycket. Ja, men jag hade fått fyra råd oavsett. Antingen hade du stoppat den här och då hade jag lagt den ovanpå på den där kanalen. Ja, okej då. Jag såg bara den undre, eller den övre så. Ja, nu går vi upp. Ja, nu får vi göra något vettigt. Vincent högst upp ska vi ta. Are you scared to lose, Vincent? Jaha, sorry. Ja, det är jag, absolut. Hey Leo, get over here. Jag vill spela. Wait. Uh-oh. Du är jävligt diskreta snubbar här. Mm. You guys seem familiar. Have I seen you before? Vi slår ner dem. Nah, I don't think so. Okay. Vi får se hur det passar. Så där ja, precis. Det är så kul också att det är verkligen som du och jag också. Ja. Vi slår ner bara, nej. Vi slår ner. Okej, vi kör på din. Nästa gång är det min tur. Vi kan inte knocka honom i hissen. Jo då. It is? Yeah, I'm here a lot. I got this disease. The doctors can't figure out what it is. Nästa gång är det min tur, som sagt. You don't have to worry about it. They don't think it's contagious. It's fine. All right. Well, this is my floor, so right, feel better. Roligt på situationen också. Nej, det där. I know. Nej, nu är det inte nästa. Men du kan väl locka någon i en hiss. Det är så att du kan gömma någon någonstans. Jo då. I'm more nervous. Understandable. Okay. I was nervous too, but don't worry. You'll be fine. Thank you. Man tar lite ordet i vänster, inte höger. How hard can this be? Oh! Race! Yeah. Easier than I thought. This is fun! Yeah! I'm really good at this. Whoa! Vad fan! Hur dålig är du? Jävla bra! Men jag tror vi ska här då. Eller det enda vi kan. Does it really take two guys to change a light bulb? If you're in the union, it does. Kan vi dra ett litet skämt här på streamen? Hur många norrmän går åt att byta en glödlampa? Let me get this straight. The two of you both get paid for doing one man's job. 100. We do. En som håller glödlampan och 99 som snurrar huset. You should join the union too. Nu missar jag att det var ett hus då, men ni fattar. Så äter jag inte på min tid. När jag växte upp, då var det två stycken. En som håller lampan och en som skruvar på pallen. Ja, huset var mycket roligare. I hope you don't mind me asking, but I don't see the father around. Oh, you mean my good for nothing idiot boyfriend? Yes, it's over here. He's not here. No, I'm not, but maybe that's for the best. I'll get him. Him not being around. Hör, kom hit. Jag börjar stå och prata med någon gravid kvinna här borta. Stay strong. De vill snacka med det här. Stay strong. Excuse me, ma'am. My wife just had a baby. What's the name, please? Carol. Moretti. Right, just follow me, sir. Thank you. Ooh, it's kort. Det är ju inte som att de vet att... alltså... vem hon är, så att säga. Nej, det är... i förhållande till... Hey, Leo. Rymd. You coming? Det kanske inte har kommit ut än. Det känns bara lite som att... thanks. Kunde inte vara sagt. Det borde ha hänt är liksom att någon borde kontaktat sjukhus. Jo, man tycker det. Hey, Carol. You okay? No. I'm fine. Vincent... what are you doing here? Tror du? She's my daughter too. Jag är inte här och hälsa på dig. Skulle hälsa på en i rummet bredvid där. Jag råkar bara råka gå fel. Ser att det är en brandtrappa utanför fönstret. Så vi ska fly härifrån. It's nice to meet you. Såklart vi ska. Ja. Baby girl, huh? Varför är man inte förvånad? I'll leave you guys alone. I'll be waiting outside.
And congrats, by the way. Snacka mindre, gör mer. Gör mer, snacka mindre. Gör inget dumt nu, stopp av. Kan man slå ner någon? Can I hold her? Du har sett dig på en stol utanför. Can I hit somebody? Can I hit somebody? Och dricka lite vatten. Det är lite stelt där inne, du får jobba lite. Det laggar. Min uppkoppling. Ja, det var en bild i alla fall på. She's so beautiful. No. Puttinuttit. Kan inte du köpa en stol som inte knallar sig in i helvete? Ja, men jag var tvungen att bara resa på mig och... Eller köpa en sån kanalolja eller någonting och hålla upp den där jäveln. So much. Okej då. I just have to finish this. Så ofta rör jag mig inte. You have to trust me. Idag fick jag mitt mynt. Jag ska visa den i kameran sen. Mitt Sea of Thieves mynt. Vänta, vad sa du att du fick? Sea of Thieves mynt. Jaha. Want you to trust me, okay? Vad har du nu skrivit den till? Sitta och leka med. You keep saying that, but you're gonna get yourself killed. I can't live with that. Och det kunde inte jag få styra mig fortfarande. I promise. You have to trust me, Carol. Oh, Carol. I was just a fool. Oh, Vad hittar du på för saltyg där ute nu då? Nej, vakten kommer. Vi först skulle dyka upp här snart igen. Vad jag såg ju... Ni vet vilka ni är. Uh-oh. Men, jag sa att jag hörde snuten förut. Åh, oh, for fuck's sake. Ha, dags att springa igen då. Shit. Vincent, we need to get the hell out! There he is! The cops are here! No shooting, we're in the hospital. Okay, let's go! Men det gör väl inget, då är du ju nära till att rädda dem sånt. Loss då! Nu får vi nog dra då. Dra med tjej bruden. Fönstret. Just go. Go. Fönstret. Vad fan gör jag? Upp till taket. Det är också ett intressant sätt att fly till. Jävlar vilken fart han fick. Jaha. That's how I roll. Åh, snyggt. Det var fan snyggt. Wow. Bam. That's how I... Så polisen har saknat lite utbildning med det. Det är han, ja. Yes. Där, ja. Åh, oh, nej, kastade inte ner honom där. Nej då, skulle jag aldrig göra. Oh shit! Du får slå nu, skärp dig! Get out of the way! Oh, you can't be in here. Du får inte vara på sjukhus. Nej. Ingen här. No, it's all clear. Den andra snuten som var precis utanför oss nyss. Han bara, nej, okej, skit i det här. Smarta killar här. Nej, jag vill inte så. Det är så jävla diskret alltså. Come on, bugger. Hey,
I need to get up in that vent. Porca. Ja, han tog vägen. Ja, när polisen kommer in sen så bara, Ja, den där är stabil. De har aldrig genom där. He's over there! Are you shitting me? All right, come on, let's go! Let's go. Så här skulle hela spelet vara. Det blev en beat'em up av det hela. Vilken tur det var att du fick den karaktären som sagt. Japp. Nu är jag nöjd. Uh-oh. Fan, är de bröder alla de vakterna nu? Japp. Hela familjen jobbar här. Ja. Jag har sett samma vakt åtminstone 3 gånger under den här sekvensen. Nej. Men skärp dig. Counter höger nu snabbt. Ho. En gång till. Det får vara mer aggro den här gången. Ja, skalla honom den här gången så. Nej. Har ingen blockknapp? Men var inte där vänster musknapp? Du slår väl med vänster musknapp? Men den som, eller höger musknapp, den som kom upp förut. Ja, det är så fort var höger musknapp. Det är jävligt när de håller på och flyger på dig så. Han stod bara still och glodde först, första 100 gångerna. Jag ska trycka på musknappen när jag ska bara hålla in. Nu. Oh. Punk. Du har gått och gömt det där under tiden. Det är ju bra. Nej, inte det hållet. Det var ju inte alls uppenbart vad man skulle. Som sagt, det är lite för enkelt det här. Check the windows, I don't think he's so stupid. Stora där. De måste ju se honom där. Ja, man tycker det. De måste stå och skrika till varandra med för när de står en halv meter ifrån varandra. Ja. He must have been fast. Jag ser honom inte. Ah, vad säger du? Jag ser honom inte. Nej, men hör du. Vi är så diskreta hela gänget. Ja, det var ju bara en våning kvar det kunde jag släppt. Så han var ju på knäna. Stop, you're under arrest. Oh shit. You're coming with me. Ska jag skjuta dem? Ja, ja. Fick de inte skjuta? Back away! Don't hurt him! You can't win this! Don't do anything stupid! Back away! Take it easy! Put the gun down now! Men... Du klickar nästan om du gör så. Fuck! Open! Åh, notörer. Skjut honom bara. Ooh, nice.
lallar runt där. Det skrev som att det... Oh crap. Damn. Think, Vincent. Think. Ah, people. Du kan gå bakom den där stora muren kanske. Ja. Vi ska ju satt. Ja, precis. Good evening, ma'am. Good evening, officer. We have two fugitives at large in the hospital right now. I know. My colleague just called me. I think it's these two guys in the paper. Yes. Have you seen them at all? No. Are they dangerous in any way? If you see them, you make sure you stay safe. Stay away and call for any of us, okay? Kero. Will do. Let me know if there's anything else I can do to help. Sure. We'll be patrolling this wing for now, so we'll be close by. If you see or hear anything uh-oh. Suspicious at all, you let us know, okay? Uh-oh. Of course, officer. Thank you. Let it stay safe. Stanna och spela lite fyra i rad. Nu tänker jag knata raka spåret ut här. Diskret. Hoppa ut fönstret. Ja. Skönt. Och så kommer du där. Vilken tur att de har exakt lika. Are you shitting me? Come on! Just give up! Open. Freeze! Fuck! Surrender! Ut då är låset. Shit! Han sa att du kommer klicka för det sen. Come on! Let's go! Damn! I need to help him. No shit. Ah, okej, okay. Nu fan ska jag komma dit. There he is. Go. Ska jaga snuten med... Att de tar upp och skjuter på det. Så där ja. Spring, Leo. Spring. Vad fan håller han på med? Så dansar. Ja. Tjärn. I Tobbe. Att vi alltid ska hamna i den här situationen. Vad sa du? Att vi alltid ska hamna i den här situationen. Ja, jo. Standard också. Ja, hopp. Inte ett par sjukhus kan vi vara i fred. You sure it's a good pilot, right? Yeah, kind of sure. Come on, man. You know I'm not a fan of heights. Don't worry. Emily's a great pilot. She was practically born on the plane. Practically. I want to fly. Long time no see, Vincent. How you doing? Good. Hey, Leo. Nice to meet you. You too. So, you're a friend, I guess? Yeah. I hear you're a good pilot. Well, I don't know about that, but... Thanks. Okay. Jag tror inte jag heller på. Emily, does this thing fly? What, does it look like a fucking bike? Of course it flies. Where are we going? Mexico. Tycker hon har dålig attityd faktiskt. You gotta be kidding me. That's way too far. I'm not flying to Mexico. Emily, kan det vara för långt? You know I always pay you good. If you want to go to Mexico, you're gonna have to pay me way more than good. We'll pay you double. Just take us there. Double, huh? You good for that, Vince? Yeah. We're good for that, huh? Huh? Where are you going? Want a piece of me? What do you think? Mexico. Come on, Harvey. Come on, you gotta believe me. I'm telling you the truth. I would never say anything.
I would never do that. You know that. And I didn't say anything. That, they tried to get me to say something, but I didn't. Because that's not what I do. You know that. Julia Ragnarsson gör rösten av Emily. Please. Vet du det? Tyckte hon... Let him go. Nej, jag kollade upp det. Det lät bekant. Hon har väl röst. Det lät bekant. Jag känner inte igen namnet. Oh, God. You're doing the right thing, Harvey. You're good, Harvey. Har vi gjort något med honom? Du har ju koll på alla svenska kändisar, så du kanske vet om det. Nej. What are you thinking? Vad heter hon? We need more men. He's coming. Julia Ragnarsson. Oye, Juan. Dime, jefe. Necesitamos más hombres. Ya, dale. ¿Cuántos? Todos. Todos? Pero qué pasa? No preguntes tanto. Hazlo nomás. El pasa, cara. Wait, what? No! För 92, Malmö. Hey, here you go. Nej, hon har inte direkt gjort något. Vilken stabil jävla väst. Who is this Emily, really? Don't even ask. Ja, men alltså den är så jävla stel. Ja, yeah, I just need to fill her up. Help me out. Sure. The gas tank's right over there. Yeah. Han som var till fånga förut, var det någon vi har stött på? Ursäkta? Han som var till fånga tagen nyss. Men det ska bli en lång walk through a dense jungle. Så det var ju så att det var han förmannen som vi lämnade på taket. Ja, just det, så kan man. No thanks. I'm not good with heights. Whatever you want. Wait, Emily. Do you have parachutes here? I do. Hell no, Vincent. Are you crazy? Do you know how much time that would save us? I don't care. I haven't even seen a parachute before. It's not that hard. You just pull a cord. Right, Emily? Well, det kan well, inte funka bra. You're right. Come on. What do you say? Ja, vad säger du då? Ska vi landa eller hoppa? Nej, ja, klart vi hoppar. Det är lite wildlands över. All right. I mean, how hard can it be, right? Jag vill se hur du misslyckas med den. Jag kommer ju garanterat fumla på något sätt som hey, alltid gör det. That's not even funny. Såklart. Relax. I'll show you the basics before we jump. Yeah, you better. Are you being cocky now? What? No, whatever. Just show me the basics. I got this. Good. Kom igen då. Emily, I'll handle the fuel. All right. Sorry, that's just it's coming with. Yeah, just get it on the plane, okay? Den enda väskan i hela hangaren, den snubblade hon på. Guys, can you please find my logbook? Får du den så fixar med jävla spot. Det var ju liksom jättetydligt vart man skulle direkt med loggboken. Kan ju få leta lite först. Here you go. I'm ready to go. Let's open up the gates. Well, I never saw this one coming. My own picture in the paper. Kinda like it. Stå inte och beundra dig själv nu att du är i tidningen. Vem ska landa kör du? Alla andra tittar ju. Sen står han och dricker också. Ursäkta, vi ska åka nu. Come on Vincent, get in. Vad det fanns något av värde. Ja, det här man är i. Ja. Vänta, the blair. Tänk om de har tagit sig på varsel eller på fel sida, fel hade blivit. Ja, faktiskt. Iha! Up, up and away! Up and away! Säg inte att vi ska styra det där jävla planet nu. Nej, hon flyger. Och kanske vi skjuter något. You nervous? No. You?
A little bit. Just enough to keep me focused, you know? That's good. Yeah. You know, I've been thinking about your situation with your wife. I might have a solution for you. Okay. You should write her a letter. What? Look, I don't mean to interfere, but I had a similar situation with Linda, so I decided to write her a letter, and it worked. I laid it all out, and she gave me a second chance, you know? I'm just saying that writing a letter really helped, you know? I mean, of course, it's up to you. I mean, I'm just saying that it worked for me, but it doesn't have to, you know. Anyways, look, I'm just saying it was a good thing, that's all. You feel me? Yeah, well, I'm not really the writing type. Go talk. Yeah, I mean, it was just an idea. It's just, anyway, congrats on the baby. I'm really happy for you. Thank you. Yeah. Ja, riktigt bra snack. Ja, precis. Känns vi kommer till varandra lite närmare nu. Japp. Yep. We're approaching the drop point. You guys ready to jump? Yeah. Värsta vapnen och grejer med ju. Okay, remember. Spread your arms and legs to fall slow and maneuver yourself. And don't forget to pull the chute in time. Which one do I pull? This one? Yeah, that one. Like this. I'm gonna regret this. Oh. Ska du en till eller? Tänkte du stå där länge? Nej, men du ska ju trycka right trigger. Ja, men det har jag gjort. Det är jag som har tryckt. Du har inte tryckt. All right. One, jag tror det står right eller... Right button. Det där är schysst att göra med liksom. Oh shit! Wait! I can do this! I'm okay! I'm okay! Jag kan inte skrika när jag är där. Oh, shit! För helvete! Skojar du eller? Vilken jävla abattör. Varför är jag inte förvånad för? Ja, fan, vart är jag någonstans? Det... Du gör alla bort som helst. Alltså... Men det är lugnt, jag landar i vattnet. All right! Ja, jo. GTA-logik. Landar man i vattnet, det är lugnt. Ja. Du måste ju ha styrt åt helvete snett. Nej, jag styr åt rätt håll. Ja, men du var ju för fan liksom... Du var ju hur långt bort som helst. Där är jag. Jävlar vad du... Hur fan ska jag hinna ifatt dig eller någonting så liksom? Du får dyka, tryck framåt. Nu gick det bättre. Ja, okej. Nu är det inte bättre. Why not? Timing's perfect. Just face your fears, Leo. You're crazy. So you're gonna tell me or should I just let you go? That's not funny, okay? I think it is. So? What? Are you gonna tell me or not? Okay, I fell down when I was young, happy? I
before. Fell down from what? Come on, man! Fell down from what? I fell down from a fucking tree and broke my arm! Stop asking questions! Träd, liksom. That's it? You broke your arm? Jag ska bara slå på lite te, jag kommer snart. Jag har landat för länge. Ja. Okej, I've had enough. I'm letting go if you keep asking those stupid questions. Be my guest. Just keep in mind that you'll break a lot more than an arm. I hate you, man. No, you don't. You got me? Yeah, I got you, Leo. Don't fucking drop me! Just hold on to me, okay? I'm in it, don't drop me! I won't. That was the last time I listened to your fucking ideas. Take it easy, you're still alive, aren't you? I'm just saying, I almost died. No, you didn't. Let's get going. Oh, shit. Yes. You think Harvey still got the diamond? I do. What makes you so sure about that? I don't know, a gut feeling, I guess. And it's not like it's easy to sell something like the Black Arlong. I still don't get how the hell you pull that off. Well, I'm actually good at what I do. Som en jäga bil, jag måste vänta på det. Jag känner att det är riktigt mycket energi kvar, så du måste göra något. Precis. Come on. Det är ju kul, lite kul att man kan förut säga så mycket om det här spelet. Man ska ha fallskärm och du kommer göra något fel. Ja, jo. Men det är personligheterna som... Jo, men varje gång som man ska göra någonting så gör han ju misstag. Jo, stay low, let's flank them. Yes, ska vi skjuta dem? Vänta. Sjuka. Det går en snubbe där nere, så att ta när han inte... Vart är du på väg någonstans? Ner. Det är perfekt läge här. Okej, om du tar hand. Men vi kan ju, vi behöver kanske inte skjuta dem. Tänkte jag. Tänkte du inte skjuta dem? Ska du knocka dem istället? Måste vi skjuta dem? Vi bör väl i alla fall oskadliggöra dem. Okej. Bara låta hans dubben som går där nere försvinna så kommer bort det. Men jag kan ta honom. Men vänta. Åh, kom igen! Odio los pinches mosquitos de aquí. Vänta, han kommer tillbaka där. Och han går... Ah, odio los pinches mosquitos de aquí. Men nu har vi båda, alla tre i en och samma... Om vi ska knocka dem här, eller? Ja, men vi skjuter dem. Watch out! More of those assholes are coming! Bakom oss. That must have been the last one of those bastards. Ja, de var bara fyra stycken. Det är lagom. Yes, snyggt. Get over here and help me, will ya?
Jävla klantig skit. Ingen bra sniper det där. Nej. Stay low. That way. Nej. Ta det på stegen ska du. No shit. Fan, du inte förstod det. Ja, vad bra att svara alltså. Rullen här. Mm, eller hur? Alltså, är han sämsta snipern i historien? Nu är vi ju inomhus, så lätt att träffa någonting. Jag skulle gjort det. Wow! Du, den var dig nära då. Shit. Det var tvungen att testa också. Var det verkligen så där random så kanske du kan ta honom. Var det verkligen så där lära? Jag måste kolla. Nej, skojar du eller? Jag vill ju bara se om man alltid var nära eller om man faktiskt träffade någon. Ja, vet vi det. Inte leka med döden. Ja, har vi provat på. Titta ut genom en dörr. Ja, då skiter vi dörren. Nej, jag måste titta ut. Tänk om det bara var en slump att det var tredje gången. Japp. Varje gång man tittar ut så får man en skjuten i huvudet. Ja, jo. Men han var så dålig så jag var inte beredd på att du skulle träffa mig. Nej, vad jag vet. Oj! Nej. Då får du måste ju ta den vägen ut. Leo! Du får komma hit och hjälpa mig. Ja, bra, det kan jag... Åh, vad? Cover me! The sniper rifle. I'll stay up here and keep you covered! Ja, precis. Tack. Tack. Många skott i huvudet ska de ta. Jag tror det är slut. Hör du, inte skjuta på mig. Crap, more of them. Vad fan är de då? Här nere. Där nere. Åh, det var snyggt. Bakom. Han åkte in i stenberget eller sten. Bra. Var det då? Där. Oh yeah. Hasta la vista, baby. Ja, det är en pil som följer pilen, tror jag. Ja, det kan man. Ja, man ser du dem där? Ja, vadå? Bra. Tack. Jag sköter dem genom dörren. Oh, jävlar vad snabbare det var när du rullade. That should be all of them. Hur vet han det? Vad sa du? Fienden av Sara. Nu kommer vi inte mer. Jag är sista man. Sista man stannar kvar där uppe. Liksom. När du är på att dö, sa han där. Jag är sista man. Ja, där är de stora uppe. Nu ska vi hjälpas åt. Come on, Leo. Help me lift this door. Jag kan inte göra det ensam. Jag har bara
hälften så mycket muskler som jag borde ha. Jo. Det är inte jättelätt helt plötsligt. Ja. They think a cut down bridge is going to stop us. Come on, Leo. What a help joke. Help me lift this door. Whoa. Mm-hmm. Vincent. Help me out. I need help here. Det är bra att de säger det när vi redan har börjat. Wait. Yep. Och nej, fler. Nice. Det var ju den sista sa han ju sist. Ja, han gör. Andra gången. What is this? Man ska aldrig lita på sista man. Nej. Ska vi skjuta? Eller ska vi... Ja, jag vet inte riktigt. Jag är ju tydligen oändligt med ammo. Men hallå. Det där borde ju se. Ja, men vi gör det då. Har han... Du har knockat honom något, skulle jag säga. Okej. Nej, så jävla dåligt. Du var lite... Oh, jag var... skydd någonstans. Ja, oh, jag vet. Jag trodde jag hade det. Någonting som man bara såhär. Ja. Det var jävligt skönt vapenanvändning i spelet. Ja, det är lite väl auto-aimad tycker jag. Ja, jo. Ja, jo, att man har hur mycket som helst och allting, ja, såklart. Men... ja, men det också, men alltså den är ju... Det hjälper till mycket. Rekylen lägger sig tillbaka precis där man sitter hela tiden. Det är liksom ingen rekyl. Det är ingen rekyl. Ingen stegring eller någonting. Let's go through the gate. Hurry up. Jag ska precis ta honom där. Let's go through the gate. Var är gaten då? Där borta. Där. Wait. Antar jag. Ja. Kan vi göra något med grinden? Nej. Det finns ingen direkt annan där bort. Jag måste fan vara upp då. Men vi går inte gå igenom buskaget för alldeles alldeles tätt. Bilen. Ja, här, just det. Ja, här. Leo, help me with this. Tanken är med det, men... Det kan man göra. Vilken tur att bilen står precis exakt. Right. Ja, någonting är lagt i handbromsen eller någonting. Force, always a winner.
Change weapon, vad jag väljer på. Nej, jag vill ha ett vapen. They have a lock here, and I have a gun. Det är bra att vara övertydlig. They have a lock here, and I have a gun. Okej, okay. Ett, två, tre. Oh shit, get down! Piece of shit! You're a dead man! You're a dead man! Vamos, vamos! Vadå, ska de stå och flytta där? Vad ska de göra där borta? Det är bra att du var med. Lisens, var med här. Då började du ladda av liksom. Ja, jo precis. Det var inget mer där, tror jag inte. Nej, det var inget mer där. Hey, I need a hand over here. I need a hand over here. Åh, oh, hej. Att vill falla ner över mig istället. Yep. Leo, get down! I'm on it! Get down! Get to the shop! That's the last of them, man. Ja, så jävla. Jag ser jävligt många röda pilar, men jag ser ingen gubbar. Men de är i andra rummet. Ja, det är en borta. Då blir klar att jag ser piss. Ja, bra. På övervåningen är det någon, va? Ja. Så. Ja, kan inte hoppa genom poolen heller. Ja, här borta. En, två, tre, ett. Oh yeah. Vad fan, ännu mer, vad är det här? You just come into my fucking house? You think it's that easy to take me out? Say hello to my little friend. We gotta get closer, yes. Come on. Ja, yes. Vi måste komma närmare. Det låter bra. Run. Leo, get down. Get down. Bara förstör allt som finns här inne. Klart. Nej, fel sida, fel sida. Oh. Där var hon där och där. Ja, oh. Ja, oh, du springer upp till honom. Jag tänkte alltså att vi blir av med den där jäveln. Ja. Det är lugnt, jag håller här så länge tills... Ja, vänta. Det är två här. Tre här. En till. Leo, I need your help. Ja, jag kommer. Kör då. Nej! Han slet sig. Okej. Ja. Jag trodde att man kunde ta honom som vanligt. Ja, precis. Det borde ju... Tänkte, han var lite jobbig tyckte jag. Aj, helvete, det är en jävla. Tackar.
Whoa! Var andra uppe hon för mig eller? Vad gjorde du där? Nej. Där. Är det någon kvar nu? Den andra uppe bara. Ja, det är bra vi då. Vad för fan? Skojar ni eller? Du kan ju fan inte skjuta en granatkastare. Det är det dumma med. Hade han träffat så hade han ju blivit lika död själv. Ja, jo. Don't even think about it. Slide it over. Skjuter sig själv. Here you go. Exakt på kanten. Ja, han har en sån där... du kan få konfrontera om du vill. Han har säkert någon sån jävla pistol under bordet som skjuter. Ja, lätt. Did you really think you could get away? Yeah. Did you? Take it easy. You got me. Why'd you do it? Leo, take it easy. Shut up! I trusted you, you piece of shit! Why the hell did you do it? I trusted you. Look, I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe, over there. You can take it. Move it. All right. Shoot, shoot, shoot. Jag fick en jävligt snygg pistol på köpet. Ja. Det ser ut som någon bomb eller pistol jävligt till. Men för helvete. Let him go. Put the fucking gun down. Alltså, jag har ju världens sämsta jävla sikte. Ja, men det är där jag ska styra. I will shoot. No way out of this. Fuck you. Vänta, jag ska hit bara. Jag kan pusha den här glasgrejen här. Not gonna happen. Nej, det fick jag inte. Nu, skjut. Oh, mitt i halsen. Nick. Snitt. Och så nere vid poolen. Klassisk. Nej, blev inte blod i poolen. Jo då, det kommer nu. Ja, och hur ska vi lyckas övertala polisen där då? Ja du. Det är inte direkt att vi ligger bra till att starta. Ja, varsin motorcykel. Ja, för fan. Eller? Ja. Leo, get on the bike! Vänta, vad fan. Ja. Jävlar vad de kör. Let's det gick 0 till 100 på 2 millisekunder. Okej. Okay. Vad sa du? Ja, det gick jävligt fort. Shit! Let's keep going! Gotta find Emily! Should be this way! Focus on the climbing basin! They're shooting at us! Focus on the... There's not a machine gun on the back of that jeep! We should be okay as long as we keep our distance from it. Shit, jävlar vad du rör på.
Go flash the mission, come on! Whoa! Oj, där var... Åh, oh, jävlar. Det var ett stup där. Helvete. Åh, skjuter på mig. Look out! What is Charles planning and trying, Leo? Jag hoppar kors och tvärs. Det var meningen att köra mitt bak till huvudet på dig. Jag visste inte att du skulle dyka upp där. Och så åker i cirklar. Ja, vet inte. Det är tacksamt att de skjuter som är påsen då, det här spelet då. Vilken tur att vi båda hoppar. Ja, såklart. Det, snyggt. Det där var snyggt. Jävlar. Nice. Det märks i alla fall att det är så filmregissör som... Ja, skojar du? Jag tänkte ju säga det. Shit alltså. Det är ett väldigt simpelt, alltså enkelt spel, så att säga. Ja. Det är väldigt railroadat, men det är en schysst upplevelse. Ja, verkligen, verkligen. Det är en bra film, liksom. Eller, inte för din, för dig kanske, men för mig. Hey, I think they stopped shooting at us. En schysst film. Ja, det är en bra film. Jo, men du skulle ju inte, det är inte typ, din typ. Wow! Ja, men det är ju en actionfilm med lite handling och sådär. Jo. Helt okej. Problemet är ju när det är såhär, bara går ut för att vara action utan någon annan backstory eller någon backstory eller något. Jo. Fan, jag är så jävla död. Oh, shit! Wow, yeah! Explosion! Det krävs! Det måste! That did not sound good! Jag sitter fast! Kom, hjälp mig! Jag sitter fast! Jag kommer! Jag är lös, jag är lös! Get on the boat! Go, go, go! The plane should be down that hill! Ja, du ska skjuta! Hur fan ska det här gå då? Gasa! Se till att det kommer någonting framifrån som måste skjuta på. Oh shit! Ja. Another one. I can see the plane. Vincent, help me out. Get rid of the car. Nu är planet här precis nu. Another one coming. Go, go, go! Det är alltså, precis så ska vi göra det här i fart också. Kom igen! Kom igen, här då. Här är den även. Ja, såklart. Varför är det inte förvånad för liksom? Jag har hämtat te bara. Okej? Ja, I'm fine. Hey, Emily! Great flying! You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this. You got it. Vincent, you're not gonna hear me say this often, but thanks. You too, Leo. You know what? I think I'm gonna write that letter to Carol. It's a great idea. Hey, Emily! You have a pen and paper? Wait, now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Not really. Vila, kanske. All right, then.
Jag undrar fortfarande hur de ska ta sig ur det här. Jag menar, de är ju fortfarande efterlysta. Och du har fortfarande begått ett brott. Ja, vi har ju dödat en del också. Men han har tydligen ändå ro att kunna skriva ett brev, alltså. Kanske sista chansen han får. Japp. Yep. How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Yeah. Okay. What's Lee up to? Vad fan hände med jobbdatorn? About time to wake him up then. Yeah. Uppdatera. Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Yeah, I'm fine. Leo. What? Yeah. We there yet? Yeah. Jag vill hoppa en gång till. Pass på det. Vilka är vi ute efter nu? Nej, vi blir inte ute efter någon snut. Nej, vi är ute efter oss. Ja, men det är därför vi drar till Mexiko. Vi var ju i Mexiko. Men vad fan åker vi nu då? Hem. Uh-huh. Ja. Det klarar vi. Vi har varit i värre knipor innan. Hon källade. Nej. Everybody stand down. Han visste exakt var det låg också, precis vilken ficka. Here you go. Good job, Vincent. Nej. Jag var en infiltratör hela tiden. Man var snut. Det verkar så. Tyckte det var lite lägligt att det hamnade i cellen bredvid dig från början. Och det är han som övervakar den dealen då. Ligga och trycka där med en kikare. Ja, eller avlyssna. Tjena Stenbäck. Hur är läget? Välkommen till streamen. Det kommer bli ett slag om att jag ska slutet. Ja, precis. Det vet vi inte. Det här borde ha slutet. Det här var snyggt faktiskt. Den såg vi inte komma. Nej, jag trodde bara att det var så här, lite halv lazy manus liksom. Med att man hamnade i cellen bredvid och hade samma beef liksom. Men som sagt, det märks att det är en som kan film som jag har gjort. Pleasure doing business with you guys. Snygg vändning. You too. Mycket bra. All right. Det gillar vi. He's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in!
du var med och gjorde slutet. Hur menar du, Stenbeck? Gary! Officer down! Somebody get a damn ambulance! Har du varit med och gjort spelet alltså? Please! I'm sorry, please! Somebody call an ambulance now! Hey, listen, Leo. You're in big trouble, you understand? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Well, you think you're funny, don't you? What, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? Are you that stupid? It's all gonna rain down on you hard. You got it? You're gonna have to talk at some point. You understand? He's not gonna say a word. Yeah. I know. There's only one option now. I'll get someone on it. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. Mm-mm. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Well, then, for frugan was Gary pissed, was my brother. My flesh and blood. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. You're under arrest, Leo. It's over. Jaså, du jobbar på Hayes Light. Coolt. Nobody move! I'll fucking kill him! Only making it worse for yourself. Lite häftigt. Nu händer det grejer. Jävlar. There's no way out. Ska skjuta någon. Take it easy, Leo. Shut up! Nu vet inte jag om du bara snackar eller om det är så, men det är jävligt coolt om du gör det. Ni har gjort ett jävla bra spel. Lite för lätt, men jävligt bra. Alltså, det gör ju inget att så pass lätt heller, tanke på att det är en väldigt schysst upplevelse. Absolut. Det är nästan viktigare än om du spelar svårt eller så. Jo, men det känns som att det har varit lite så här IQ-befriat ibland, liksom det är helt uppenbart. I fucking trusted you, Vincent! Leo! You need to calm down. Skjut honom nu bara. Gör det. Kom igen. Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Stop the car and let's talk this through. There's still a chance for you to do the right thing. The right thing, huh? The only right thing here is me pointing the gun right out of your face, so shut up! Listen, Leo. Whoa. Don't make this worse than it has to be. Shit. Worse? You're a dead man talking. How about that for worse? Jag kan bara styra. Men jag kan inte bromsa, jag kan bara styra. Ja, du får styra. Vem tappar snabbast? Vad fan? Oops. Det kommer vi garanterat göra, Stenbeck. Riktigt bra. Han skrev att vi skulle... Kul att vi gillar, hoppas ni gillar resten. Ja, jag trodde det var slut där. Ja, men vi ska kolla. Vi ska kolla under credits sen. Se om det syns. Står det Stenbeck då eller? Såklart. Men kul att du tittar förbi. Det är riktigt kul. Tack för att du gjorde det. Så tar du båten. Yeah, fuck you, polychunk. I can't let you get away. You're a dead man, Vincent. Thank you. Ah, fan. Vincent! Over here! Come on! Hurry up! Men hjälp hitta honom då. Go, go, go! Aim for the engine! We need him alive!
ska sikta på motorn och se hur fan knappt båten. Du får sova så gott, Stenbeck. Och tack för att du hade vägarna förbi. Vad fan ska jag då? Deepo. Oj, jag tror jag kom. Jag är jätteskadad. Ifall du inte visste det. Dyka härifrån eller? Tycker jag. Ja, där kom du. Började du hoppa ut. There! Down on the right! See him running! Set us down over there! Okay! Om du är kvar, Stenbeck, så menar jag alltså inte att det var... IQ-befriad level design, och jag menade att det var uppenbart ibland vad man skulle göra. Det var det jag menade. Men det var som sagt, som han sa, att det uppskattas ändå historien. Man har fått en jäkla bra upplevelse. Får vi kolla sen efter om Stenbäck är med. Det kallar jag IQ-befriad, det kallar det railroad, som sagt. Jag vet inte vad det betyder. Det betyder att enkelriktat. Det går lite som på räls ibland. Som alla kodspel och allt sånt som du brukar säga, att det är bara en väg som går. De är plansett, för där finns det oftast bara en väg att gå hela tiden. Jo. Här är det riktigt samma. Go! Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! Shoot them. I don't want to hurt you, Emily. Just get up! You know I can't do that. Don't fucking push it. This is between me and Vincent. Yeah. Now get the hell out! Get out! Get out! Go! Världens mest allmänna ord i det här spelet. Get out och get out. Please stop this. How's it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed. But Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this! I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence! You're a dead man, you piece of shit! What about your son, Alex? Shut the fuck up! Don't you mention his name! You don't get to mention his name! You hear that, you piece of shit? You're a dead man! You piece of shit! En gång till. Ja, men... Ska vi hitta fan. Det här? Fan, du är ju fördel. Du kör ju med... Gotta find him. Can't let him get away. Okej, okay, så slutet är lite beroende på vem som dödar vem där, alltså. Skulle ju vara kul om man inte behövde... ja, ingen behövde dö. Om man kunde komma överens. Nej. Någon ska dö. And it's gotta be you. Had enough? I got plenty of bullets! Det kan jag inte säga. Shit. I'm just getting started. You're gonna pay for this. Uh.
fan. Fan. Fan är du? Där var det. Det var en liten överraskning. Det är kul att det kan inte komma in i närstid någonstans. Det är verkligen... Jag tycker att jag lurar den andra vart han är någonstans. Ja, men det gillar jag. Whoops. Eller så finns någon där, bara att vi inte sett den. Gotta find him. Can't let him get away. Hade du lite hälfa kvar? Nej, jag tror det var halva eller någonting som hade gått. Nej, det skulle vara snyggt. Det var fan också överraskande. Ja, nu är det mycket mer. Alltså, en granat. Had enough? I got plenty more bullets. Du har ju en liten fördel så kör med en mus där. Du dödade båda. Oh. Det kändes som det gjorde ont. Oh. Hur kan jag ha låtit dig komma undan? Va? Jag hade ju dig liksom i ett litet paket. I en liten ask. Wow! Jävlar vad där det var. Tog sig på armen, det var inget blod där överhuvudtaget. Nej, han är väldigt skjuten utan att få något blod. Det där var väl onödigt. Nu tar vi av oss hästarna, nu kör vi på riktigt. Let's fight. Såg han lite där komma eller?
Nähä. Vems tur är att slå? Det är din. Jag kan ju inte slå i fatta så det spelar ju ingen roll. Nej, jag vill skona dig. Jag tänker inte slå. I'm not gonna hit. Jag kan inte göra något. Du måste. Nej, jag vet. Men det ser som att de inte gör något. Ge den en liten stund där. Tänkte, ibland har vi här. Det är som i Wargames, det enda rätta draget att inte spela. Ett alternativ till slut. Hemvägare kan ju hända ingenting då. Då slår vi väl då. Den. Jag tål inte mer än en smäll till. Nu är du borta. Nähä, tur. Ja, det hade varit snyggt på dig. Borta! Japp. Ja, men nu kommer han på vapnet. Ja, det låg en lovigt vapen nu. Ja, vad coolt. Så exakt samma avstånd också. Kom igen, kom igen, kom igen då! Kom igen, Leo! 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 Kom igen, kom igen! Ah, shit. Åh, jag blöder. Japp. Det kan man kalla blöda. Det blir inte blöda över. Jag var ändå så visst att du var oskyldig. Mm. Just det, brevet. Det är nu jag ska riva sönder det bara. Nu vandrar du upp den gyllene pistolen och bara skjuter dig rakt i huvudet. Japp. Kan hända. Jag har gjort den hela tiden. Då borde han gjort det kanske tidigare. Istället för att vänta till man är halvt döende liksom. Eller helt döende. Skottan är min halva. Thank you.
helskägg. Känner ingen igenom. Känner honom längre. Nej. Han är ju så olik sig nu. Oh ja. Han hade ju inte världens polisonger förut direkt. Pappret är bara blodigt nyss. Nej, jag kan inte lämna det bara. Jag såg inte han som gick där på rakt på gatan. Nix, som hade en bil där dessutom. Say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved. And the father I know I can be. Yours forever, Vincent. Det är ju svårt att säga att han inte skulle vara efterlyst fortfarande. Nej, de har glömt bort honom nu. Ja, precis. Han sköt ihjäl en polis till så att vi skiter i honom. Han är absolut inte så hos sin fru. Där har vi, hey, där har vi kollat den. Hej. Linda. Are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one was following you? Yeah, yeah. We're fine. Let's just get going. Are you okay? I am. I'm fine. Ja, får man spela henne nu? Hon ska hämnas på... Ja, det var det nice. Man kan ju inte odla det där skägget på, innan begravningen var. Det är ju helt osannolikt. Hon ska göra världens jävla skäggväxt. Att vi har sett honom i ett halvår och tänkt på fängelset utan skägg. Ja, det är sant. Okay. Det är inget riktigt skägg. Det är bara att gå till frisören och få så här, hey. Inmar dit lite hår. Fire. Ja. Aim. Come on. Fire. Aim. Fire. Men hon borde ju veta i och för sig. Frun borde ju veta vem, att jag hängde med dig. Och vad är... Ja, hon har ju träffat dig. Så då borde ju kunna koppla ihop mig med mord, hans mord också. Eller mordet på dig. Jo, jo. Nej, alltså det är ju ingen som inte vet att det var du som sköt ihjäl mig på taket. Och det är ju... Thank you.
Nu ska vi se här. Där, Per Stenbeck. Har du en Stenbeck? Nice. Bra jobbat, Stenbeck. Ja. Det enda jag saknade i slutet var att kunna liksom få båda två att överleva. Ja, det skulle vara. Ja, men jag gillar fan vändningen. Och sen gillade jag det här sista när det var liksom du mot mig. Liksom det var, man fick verkligen undra vad som hade hänt om det hade gått att du vann. Det här hade det säkert. Det finns... Säkert. Vad som hade hänt liksom, om du fick tag i pistolen innan mig och... Ja. Ja. Anders pistol. Anders? Ja, det stod det. En av... Som man skapade. Ja. Stod det. Ja, det var... Ja, det var riktigt bra faktiskt. Mm. Men ja, jag är jäkligt, riktigt nöjd. Det var värt pengarna. Verkligen. Ja, det var inte dyrt det där. 200 spänn tror jag. Ja, precis. Och sen att kunna lira den även fast man inte har köpt det, tycker jag var riktigt. Så, ja, så imponerande. Det var lite framtiden. Det var nice. Men, Stenbeck hade fått en production baby också. Ja. Så Stenbeck dyker upp igen för att säga grattis. Ja, ska jag. Vi säger det. Grattis, Stenbeck. Och bra jobbat, som sagt, en gång. Men jag är lite nyfiken på vad som hade hänt när, om du fick tag i pistolen före mig. Och sen om du hade skadat mig istället för jag och dig. Jag tror inte att den delen hade gjort så stor skillnad. Det är nog bara slutet där som... Alltså, vem når pistolen? Jag tror att eftersom du... Du hade mer hälsa, så var det lättare för dig att ta det fram. Ja, jo, men precis. Så jag tror bara att det påverkar dig i princip. Häftigt. Ja, det var coolt. Ja. Men som sagt, om ni vill köpa det här så finns det att köpa på internet. Jag kommer inte ihåg vad det heter ens. Måste kolla. Du tänker på Origin. Är det Origin? Ja, det är. Alltså du kör ju genom Origin. Sen kan du säkert köpa nyckel på någon sida någonstans som du har det billigare. Vi ska se här. Mm. Men du har ingen sån där affiliate, så du ska inte hålla på och göra det. Men Origin finns det på. A Way Out finns på Origin och det kostar rating. Jag vet inte om du kan se den som du redan har köpt. Jo, 299 kostar det. Okay. Och grejen med det här spelet var ju då att man kan ena kan köpa det och sen kan man bjuda in den andra och köra. Så man kan köra båda. På PC, ja, eller en på PC och en på Xbox och lite sånt. Ja, jag vet inte om du kan, det är cross-plattform på det sättet. Ja, jag för mig där faktiskt. Ja, men det som är i alla fall intressant är att den andra behöver bara ladda ner demot. Ja, precis. Och sen bjuder man in. Ja, det är riktigt schysst spel, som sagt. Det är som en bra film. Och, ja, så jag kan rekommendera det här. Den får 5 Tobelito. Gillar man storydrivna spel så är det riktigt bra. Ja. Men men då knyter vi ihop den här säcken då. Och sammanfattar med att det var ett bra spel. Riktigt bra spel. Ja, måste ju se hela vägen nu, se om det är någonting här i eftertexten. Eftertexten. Det vill inte jag med att läsa längre.
Nej, det är inte meningen. Det är bara en massa rättigheter i höger och vänster. Det mest bara sen det dyker upp någonting kul efteråt. Känns inte så, eller? Nej, kommer gå tillbaka till menyn. Ja. Ja, där fick jag ett plupp hos mig. Det var något jag blev bortkopplad från dig. Jo. Men ja. Vi avslutar här och jag tackar så mycket för att ni har tittat. Och glöm inte att följa mig på Twitch. Så jag kan nå mitt mål med att nå 30 följare innan månaden är slut. Då skulle jag bli supernöjd och jättetacksam. Och glöm inte att följa mig på mina sociala medier också. Jag finns på Facebook, Twitter och YouTube. Där jag heter Tobelito. Sen får ni inte glömma att kolla in streamen imorgon. Då kör jag skräck eller terror torsdag. Vi spelar Soma och det börjar närma sig slutet där nu, så det kan jag kan rekommendera att hoppa in där och kolla lite. Annars så ja, håll koll på streamen så kommer det ja, jag kommer spela många bra spel. Så hoppas jag vi ses snart igen. Hej då.